Hej och välkommen till Tavastehus konstmuseum och Maija Isolas utställning. I den här utställningen vill vi lyfta fram konstmålaren Maija Isola. Det är ju kanske en sida av henne som inte är så bekant för allmänheten. Hon är ju känd som en textildesignare för Marimekko. Hennes samarbete med Marimekko räckte i ungefär 40 år, men faktum är att hennes konstmålarkarriär räckte 50 år. Och hon har nog själv också sagt att det här, hon framförallt vill vara en konstmålare. Och grunden för den här utställningen är en kollektion som vi har här på museet. Det är fråga om en donation av konstnären själv. Det här hände någon i början av 90-talet, över 40 målningar faktiskt. Och i den här utställningen har vi då allt som allt över 100 målningar av Maija Isola. Som ni ser så ganska färggranna målningar. Precis som de här verken hon gjorde för Marimekko så är det mycket färg, kanske lite surrealism också. Men färg och ljuset, solens ljus också har alltid varit viktigt för henne. Hur ljuset speglar sig i olika ytor och reflekterar. Till exempel solens strålar som reflekterar på havsytan eller vad som syns på botten av havet. Sådana saker liksom fascinerar henne. Och de här målningarna som är här, så de är alla gjorda på 70-talet. Hon började sin konstnärliga bana på 50-talet. Då gjorde hon ganska mycket sådana här abstrakta målningar. Det var ju populärt på den tiden. Det här abstrakta måleriet kom till Finland på 50-60-talet och hon följde sin tid och gjorde abstrakta målningar. Det kan man ju också se när man tittar på Marimekko-tygerna, att där finns också ganska mycket sådana abstrakta figurer. Men sen, de här är gjorda på 70-talet och då gjorde man i Finland kanske lite mer sen såna här realistiska målningar, lite mer romantik. De här är ju mycket romantiska, färggranna och romantiska. Och de här är alla gjorda i Algeriet. Hon bodde alltså i Algeriet då. Och det här är också en sak som har varit viktigt för henne, att bo utomlands. Redan före hon åkte till Algeriet så bodde hon i Paris i ett par år och på flera andra ställen också. På 60-talet, i slutet av 60-talet och i början av 70-talet åkte hon då till Algeriet och hon bodde där faktiskt i 4 år. Så det har varit viktigt för henne att det här vistas i olika kulturer och i olika omgivningar. Och på det viset få inspiration av omgivningen och naturen. Och för henne så var Algeriet ett paradis. Just det här ljuset och havet och den här djungelliknande vegetationen. Och det kan man se på de här målningarna. Här är en målning som heter Whisky. Och här ser man huset där hon bodde. Hon bodde tillsammans med en algerisk man, eller en sån här villa. Den här växtligheten, och också ser man den här hunden Laika som är här uppe i hörnet. En sån här hund som det här, en hittehund kan man säga, som hon börjar mata och hunden börjar sen att bo där på deras gård. En annan målning som heter Pantern och hibiskusen, ser man en sån här svart panter som ligger under ett palmträd. Och den här svarta pantern ser man faktiskt i ganska många målningar, eller sån här svarta kattdjur. Och det är hon själv, det är alltså konstnären själv, det har hon själv också sagt, att det är hon själv som är den här svarta pantern. Den här svarta pantern beskådar den här hibiskusen.
Här finns kanske lite av kvinnlig erotik också med en erotisk laddning, kan man väl tänka sig också. Men igen, den här otroliga färgen och romantiken. Hon hade ett väldigt starkt färgsinne. Det hjälpte ju henne naturligtvis också när hon gjorde arbeten för Marimekko. Att hon kunde liksom undermedvetet visste hon vilka färger som passar ihop med varandra, fast de här färgerna är ganska starka och här är mycket färg, men på något vis passar de ändå ihop. Och det här med färgerna har varit så väldigt viktigt för henne alltid. Det kan man se egentligen, vad hon än gjorde, så ljuset och färgerna är det viktigaste. Tack för det här, välkommen till Tavastehus och ha en trevlig fortsättning på dagen.